Nej, men du var inte. Lägg det här. Det är du. 1, 2, 3. Ja! 1, 2, 3. Jag vann. Nej, jag har inte. Nej. 1, den här är stor. Den här är stor. Jag vann. Okej, nästa. Lägg här. Och så 1, 2, 3. Du vann. Det är gott. 1, 2, 3.